publik vi har idag. Hej allihopa! Välkomna till Papper Rock-finalen 2014. Mår ni bra? Yeah! Vi är inne i ungdomshus här i Partille. Och ikväll har vi 8 band som ska spela på oss. Jag kan presentera mig själv. Jag heter Rabi och jag ska vara er konferensier för ikväll. Det känns som en helt underbar kväll och vi ska börja med detta goa gäng jag har bakom mig. Det är 3 grabbar från Göteborg. Yeah. Yeah. De har spelat. De spelar 1 år ihop. Och ja, de vill kalla sig för borgarpunkare. Och de finns även på Facebook. Det är bara söka på Cheap Labor. En stor applåd till Cheap Labor! Vi vill börja med att alla borde komma fram. Alla kom längre fram. Eller förresten, vi gillar morspits. Vi gillar morspits. Vilka gillar morspits här? All right, där i mitten ska det vara morspit. Den här låten har börjat. All right? Ja! Ja! Den här låten heter Everyone Should Be Like Me. Alltså borgarpunkare. We'll be right back.
Du är också gullig. Ja, vad tycker ni? Vi börjar punken. Vi gör vårt bästa. På tal om det så nästa låt handlar precis om det. Ja, så är det. Vi gör vårt bästa. Det kanske inte är tillräckligt mycket, men... Den låter inte we do our best, but it isn't enough. We've been around a couple months now. We wrote way over 10 songs. We got a couple bad songs too, but not included this one. Oh, until I die.
One day. Visst var det en härlig start på Patriotrocken-finalen 2014, eller hur? Va? Eller hur? Ja! Härligt. Bakom mig har vi en stor grupp killar här som har hållit på i ett år tillsammans. De är från Göteborg och Mölndal. Och de träffades faktiskt i krogen. Ja. Och de repar i Povelund. Är det någon från Povelund där? Yeah! Ja! En enda från Povelund. Och dessa grabbar ska faktiskt släppa ett album i vår då, nästa år, i vår. Och hoppas att det dyker upp på Spotify. Ja, och de kallar sig för Ignore the Elephant. En stor applåd! Mina damer och herrar, hur mår ni? Jag sa, hur mår ni? Det är vi som är Ignore the Elephant. Och det är ni som är underbara. Nu kör vi, okej? Okay? We'll be right back.
Och en annan hem. Vi ska nu spela en låt som handlar om ett ständigt aktuellt ämne, och det är vänskap. Men vi ska sjunga en låt om när vänskapen tar slut, när vänskapen dör, och den har det passande namnet Friends. Friends.
sak nu. Vi vill att ni sjunger med. Är ni med på det? Är ni med på det? Då får ni lyssna och lära nu. Okej, okay? 1, 2, 3. Na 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 na. To a dull life. To a dull Yes, yes, vi fortsätter med tredje bandet. Är ni fortfarande här, publiken? Oh, ja, härligt, härligt, härligt. Vi har ett stort gäng igen. Den här gruppen är från Borås. Spelar från Borås, yes. Och de kör stilen metalcore. Känner ni till metalcore? Har vi några metalcore här? De här kommer släppa sitt debutalbum. Och det är början på nästa år, så håll utkik. Det här gänget har även en Facebook-sida. Det är bara att söka efter deras namn. De lägger upp all material de har på sin Facebook-sida. Och de kallar sig för, en stor applåd till, The Burial of You and Me. Let's go and stay!
mycket. Det visar med The Burial of You and Me. Några kanske har hört om oss, några kanske inte har det. Men vi tänkte i alla fall fortsätta med vår nästa låt som finns på vår EP på YouTube. Och den här låten heter Claustrophobia. Kul att vara här. Tänkte fortsätta med en ny dänga som heter Where the End Begins. Så nu vill vi att folk kommer fram lite då, det sista låten. Så kom igen folket. Kom fram lite. Var inte fega nu, kom igen. Kom just med killen i gasmask.
så mycket. Tack för oss. Vi går vidare med vår fjärde grupp. Och det här är ännu en stor grupp från Kungälv, Göteborg. Och de har hållit på sedan 2010. Länge. Och det här bandet kör melodisk metal. Och det här gänget ska uppträda nästa vecka på fredagen där i Kulturatorn som ligger i Angered. Det är någon metallkväll är det, va? Stämmer, va? Ja, härligt. Det är grymt. Och de har även en Facebook-sida, en hemsida som ni bör checka in, kolla. Det ligger allt sin material. De sa till mig, de är här för att ha kul och självklart ge allt för att vinna Partille-rocken. Amen. Är det så? Yeah. Så ska det låta. Kom igen, publik, ge en stor applåd till Across Silence! Nästa låt som vi ska spela, det är lite ös i den. Så, jag vill gärna se lite liv när det kommer igång.
Snyggmask. En låt och jag är redan svettig. Jag är den i bandet som svettas mest. Inte för att det är så trevligt samtalsämne i sig, men det är alltid i replokalen. Vi kör igång med en låt och första tonen jag ska ta, jag känner den här svettdroppen rinna ner för pannan. Påminner mig om att jag kanske borde motionera mer. I alla fall. Vi slutar prata om min svett. Jag vill tacka arrangörerna för ikväll. Det är jävligt gött att band som vi får uppträda på scen i en sån här tillställning. Det är skitkul för oss. Så jag tycker vi ger dem en stor applåd. Och vi är Cross Silence då. Vi kör nästa låt. Look at me now. Yeah! Som har hört vår EP förresten. Ja, ah, gött. Ett fåtal här, skitbra. Nästa låt som vi tänker spela, den är med på EPn. Ni får jättegärna gå in på Spotify, vi finns där som sagt. Och gå in och kolla ifall ni vill. Nästa låt är lugn. Den är lite smörig av sig, relativt. Den heter Innocent. Lite sväng. Thank you.
nights until that day when you first open your eyes and discover that your mistakes are bound to the truth. Which never will be answered, but it feels like you always knew, my friend, that this were the end. But this time I save you. Underbar publik. Det här gänget är från Göteborg. Ja, och då har vi har färg. Så här ska det se ut, så här vi ska se ut. Kom fram. Och ge dem en massa kärlek. Nu är det så här, det här gänget ska köra en låt. Det är bara en låt de ska köra. Och de brukar köra power metal. Men det här är någon helt annorlunda låt.
De vill visa, med den här låten vill de visa upp en annan sida än vad de flesta av er lyssnare är vana vid. Det blir spännande det här. Är ni redo, publiken? Låten heter A Winter Flower och gruppen heter Demon Flame! Thank you.
We'll be right back.
Okej, publiken, vi går vidare. Nu är det dags för en tjej på scen. Vår första tjej för ikväll. En stor applåd. Oh yeah. Det här bandet är faktiskt från Nerum. Jajamän, och de har kört i 3 år. Och de finns även på Facebook och Spotify. Men årsskiftet här så kommer de släppa några singlar. Så håll koll på det. Och de säger till er också även att ni ska känna in musiken. Så känn in musiken. För nu är det dags för Sandbox. We'll be right back.
Yes. Tack så mycket. Tycker ni att de andra bandet har varit bra idag eller? Har ni haft det bra? Har ni haft det bra eller? Ja, bra. Det var lite bättre. Det är vi som är Sandbox. Vi är 5 ungdomar från Leden som har lirat tillsammans i ungefär 3 år. Och vi tycker det är skitroligt att få vara med här och spela i finalen i partyrocken. Skitroligt. Ska vi köra vidare? På 20 minuter exakt, och där har namnet 20 minutes. Är vi redo? Try to make sense of all the scares.
Spotify, och de har även en Facebook-sida där jag kommer släppa säkert i några låtar och liknande, all material. De ska redan spela imorgon på en festival i Uddevalla, festivalen kallas för Fram, och 20 december spelar de igen på Solid Sounds julfest i Uddevalla. Ja, en stor applåd, det är grymt. Wow! De hoppas på att kunna dela med sig sin kärlek till musiken vidare till er då. Och själv ge er en grym show. Ja? Är ni redo för Ravendal? Härligt, härligt namn. Okej. Hej Partille! Det är vi som är Ravendal. Vi kommer från Uddevalla. Det är skitkul att vara här igen. Den här låten är inte misstaget. Nu kör vi! Vad fan sysslar du med? För det är enkelt att chatta, så enkelt att leva. Men om en skriv på något sätt av vän som är ner, var det svårt för att sova. Tårt att förstå hur det kan regna när himlen är lysande blå. Mm.
dansa till skiten. Vad fan sysslar du med? Du måste ta dig i kragen och lära dig något av alla misstag som ni gjort. Det är väl underförstått. Men då är du stark, för om du tror kan du slå tillbaks. Wow! Som det känns nu blir aldrig trygg igen. Trygg igen. Allting du gör spås tillbaks på dig. Men om du bara gjorde som min son, tänk dig för, så ska du se att det blir som det borde vara. Och nätterna blir längre, vad ska vi ta oss ikväll? Gå förbi samma gamla man som skriker. Jag var visionen är här. Då är lycka i kärlek och lycka i spel. Kan du snälla nu berätta varför allt är så fel? Med det så stod ju alla dina vänner framför dig och skrek. Skrik för oss Partille! Trygg igen. Allting du gör slås tillbaks på dig. Skil dig själv om du bara gjorde som ni sa. Tänk dig för, så ska du se att det blir som det borde vara. Som det känns nu blir aldrig trygg igen. Trygg igen. Allting du gör slås tillbaks på dig. Springer iväg och tar dig härifrån. Kärlek är inget för mig. Vi bortkastar det ändå.
låta din hetta ett minne för livet. Det går vidare med precis som nu. Den här låten handlar om ideal och saker som är som de inte borde vara. Den här låten handlar om att passa in. Kan du se mig nu? Kan du se mig nu? Kan du se mig nu? Älskling, så är jag vacker nu. Är jag vacker nu? Är jag precis som du? Älskling, vill inte sticka ut. Vill inte sticka ut. Vill inte sticka ut. Älskling, vill bara vara som dem. Vill bara vara som dem. Vill bara vara som dem. Älskling, men när vi andas drar vi samma luft genom lungorna. Och när vi sover har vi alla slutna ögon. Men ändå blir jag häpnad över ditt sätt att peka ut. Bara för jag inte är precis som du. Precis som du. Jag kan inte vara svag för något jag borde vara. Inte heller sticka ut, inte heller sticka ut. Inte heller sticka ut och låtsas vara speciell. Men jag vill bara vara jag, vill bara vara jag. Jag vill bara vara jag och inget annat heller. Men vad fan vet jag, men vad fan vet jag. När jag är dränkt i länder. Och när vi andas har vi samma luft genom lungorna. Och när vi sover har vi alla slutna ögon. Men ändå blir jag här. Se mig nu, älskling, så är jag vacker nu. Är jag vacker nu? Är jag precis som du? Vill inte sticka ut, vill inte sticka ut. Vill inte sticka ut, älskling. Vi bara var som dem, vi bara var som dem. Vi bara var som dem, älskling. Och när vi ändå står vi samma luft genom lungorna. Och när vi sover har vi alla slutna ögon. Men då blir jag häpnad över dig. För jag inte är precis som du. När vi andas har vi samma luft genom lungorna. Och när vi sover har vi alla slutna ögon. Men ändå blir jag häpnad över ditt sätt att peka ut. Bara för jag inte är precis som du. Precis som du. 3, 4. Det här är vår sista låt, vad som än händer. Är ni med oss och hoppar? Jag vill ha det du har. Inte ge något tillbaks. Och se längtan nu växa sig stark. Till något mer än det vi ser. Fast ändå inte nej trots allt. Vi kan vara det vi är. Men då är det så här. Vad som än händer hoppas jag är. Att alla pengar, alla klöver inte blir till någon sorts makt. Men jag hoppar! Du får ta det du behöver. Blir det aldrig något över. Du får aldrig nog. Du får aldrig nog. Du är mer än bara kräver. Putsar upp din sko av läder. Men du hostar blod. Men du hostar blod. Du skärmar, det har blivit till en börda. Du får
Och som jag nämnde, jag kommer aldrig mer tillbaks. Vad som än händer, finns längtan alltid kvar. Kan inte andas, du tar ditt sista andetag. Jag gjorde rätt att ge mig av. Du var ledsen och bekymrad, alla minuter blir det timmar. Fråga vännen, hur är det fan? Jag såg på ögonen som blänkte och ditt ansikte var matt. Du visste inte vad det var, det var precis som det ska vara. Men varsan kryper ångesten fram. Du håller stadigt i ditt rakblad för dig närmare din hand. Om du får ta det du behöver blir det aldrig något över. Du får aldrig nog. Du får aldrig nog. Du är mer än bara kräver. Putsar upp din sko av läder men du hostar blod. Men du hostar blod. Infekterad av det sköna, det har blivit till en börda. Du får aldrig nog. Du får aldrig. Kom hit och klaga hos mig, nu vill jag härifrån. Och som jag nämnde, jag kommer aldrig mer tillbaks. Vad som än händer, finns längtan alltid kvar. Kan inte andas, du tar ditt sista andetag. Jag gjorde rätt att ge mig av. Och som jag nämnde, jag kommer aldrig mer tillbaks. Vad som än händer, finns längtan alltid kvar. Kan inte andas, du tar ditt sista andetag. Jag gjorde rätt att ge mig av. Tack så mycket för att du. Vi är Ravendal och där är Love Grundberg på bas. Tack så mycket, puss och kram på er. Nu är det dags för sista bandet uppe på scen. Är publiken kvar? Det var halva publiken här. Är publiken kvar? Jajamän, härligt att höra. Okej. Det här gänget är från Göteborg. De har kört två år ihop. Förra veckan så sökte de en musikvideo. Musikvideon heter Afterlife. Och den finns ute på YouTube. Så ni får inte missa det. Afterlife. Deras debutskiva kom i somras. Och de ska faktiskt köra med sina förebilder. Eller idoler, vad säger jag. Den 6 december. I Hönö, Sportsport, ska de spela med Electric Boys. En stor applåd för det. Jag vet inte om ni känner till det här bandet som jag pratar om. Deras stil är hårdrock. Och de kallar sig för... Känner ni till? Yardstones. En stor applåd. Kom igen, publiken. Okej, gå fan. Vi är som Yardstone och vi börjar dra igång med en lite lugnare låt som jag skrev till min storebrorsa. Den heter Dear John, den här låten. Men gå fan! Kom igen nu! Kom igen nu!
Yeah.
så kör jag det som lite kärlek till folk igen. Bra att bygga. Gott folk. Härligt, kul att se er, kul att stå här uppe. Vi var med förra året, gick inte som jag tänkte oss, vi är i en revansch. Det här är, släppte vi en musikvideo förra veckan, så ni kan gå in och kolla på. Yardstone heter vi, med låten Afterlife. Yeah.
Tack så mycket. Alla åtta banden för ikväll. Visst var de bra. Ge en stor applåd till alla åtta band. Grymt, det är härligt att höra. Nu är det dags för juryn att överlägga vilka som vinner. Men innan, men gå inte, publiken, gå inte, för nu har vi, vi kommer fortsätta med underhållning. Vi kommer nämligen ha förra årets vinnarna. Och ni vet vilken grupp det var? Ingen annan än Spine som vann förra året. All right, okej, okay, okej. Okay. Vad mer kan man säga? Okej, okay, jag kan smätta om bandet. Det är en bra idé. Vi är alla från Vittvälska, utom han som har en lång historia. I alla fall, vi är alla från Vittvälska. Vi har spelat, vi går på estetmusiklinjen. Vi hittar varandra på Utmarkskolan. Massor med gamla elever här, ser jag. Och jag har mycket tackar för det där, liksom. En kommunal verksamhet. Classic. Classic! I alla fall, och det är mycket kul. Mycket kul. Utmarkskolan liksom bringar ihop oss fyra av slumpen och vi börjar lira lite och i början var vi metalband, men vet man mognar i månen, ska jag bara. Nej, men det är bra, det är bra. Det är bra, det är kul, det är kul, det är kul. Är alla redo? Är ni redo? Ja! Jag hör här inte, säger det igen! Ja! Stoner, stoner, stoner. Running out of-
Men vi kände oss ganska överens. Och vi har inte hunnit fila på just exakta motiveringen. Så nu kör vi lite freebase här. Det är så att det är viktigt med en bastant trummis i ett band. Det vet ju alla som spelar. En trummis som gärna är både hård, redig och tight. Och den trummisen som vi tyckte var hårdast, redigaste och tajtast, det var Andreas Oxelgren från Ignorance. Ignorance, det är elefant. Och vad behöver en trummis? Han behöver trumstockar. Utan stockar är ingenting. Ja. Då kommer vi till basisterna. Då vill vi premiera en kille som jag tycker har väldigt fin melodisinne, melodispråk, hittar sin plats fint i låten och i bandet och spelar bra ihop med trummisen, vilket givetvis är den viktigaste uppgiften som basist typ. Då vill vi upp en kille som heter Love Grundberg från Ravendal. Hallå, du får en bas EQ från ja. Bra.
bra jobbat. Ja. Grattis, grattis. Går vidare med att med gitarrist. Och det är ju där också att det ska vara, det ska se snyggt ut. Man ska kunna ha en fot på den så. Kunna stå så brett. Och så ska man kunna spela, såklart. Det är viktigt. Men vi har ju hittat en herre med det sköna namnet Martin Dahlgren. Grattis! Ja, men även så... Det är ganska viktigt med de som sjunger också i banden. Så. Jag ska bara säga en sak innan jag säger detta. Det är alltså... Du har ju väldigt hög klass rakt igenom på detta. Det var väldigt svårt att... delvis var det svårt. Lite lätt var det också ibland. Men det var ändå så. Jag vill bara säga det till alla. Att det var väldigt roligt att sitta som jury. Och det är ett väldigt hedersamt uppdrag, så jag vill påstå. I denna anrika tävling. Ja, helt enkelt. Vi vill hylla alla banden innan vi fortsätter. Så jag glömmer det. En applåd till er. Vi ska hitta på en motivering. Jag skulle kunna säga väldigt mycket om den här personen. Mycket, lite som man säger, lite tillbakahållen energi. Lite småloj. Lite cool, helt enkelt. Men han stack ut. Han stack in, eller på så här, men han stack ut. Han stack runt och han gjorde vad han skulle på scen och levererade fina melodier i sitt band. Han heter Simon Frisk. Och en sångare måste ha en mick. Varsågod. Hoppas den kommer väl till den här användning. Jag tar den. Som sagt, vi hann inte riktigt att hitta de här riktigt goda motiverings, de här punchlinens. Så vi får improvisera lite här. Vi ska nog alltså komma till vinnarna. Och det är ju tre vinnare. Vi kommer börja med tredje pris då. Det är tajt, det är tekniskt, det är intressant och det är alldeles hårt dessutom. Tredje pris går till, finns några virvel? Beauty of You and Me! Ska de upp, Jörgen? Nej, de ska inte upp. De ska upp. Vi filmar så tas fort. The Burial of You and Me. De vann de, Jörgen. 5 000. 5 000 kronor. Plus moms. Ja, det är löpande band här alltså. Ja. Nummer två. Motiveringen. Nu ska jag inte svära. Jag ska använda ett annat kraftord. Ett väldigt, väldigt energiskt musikensemble som stod här på scenen och framförde sina låtar. Men det var en jävla massa energi i det här. Bra tryck. Hela uttrycket väldigt... ett intressant, bra band som har en stor potential, tror vi. Ravendal. Ja!
Och nu kommer ju det som är naturligtvis extra roligt och får meddela. Det är alltså vinnaren av 20 000 kronor. Och motiveringarna är många. Men man får inte glömma en viktig sak. Bland annat här, man pratar om att ett band är tajt, man pratar om att ett band har energi. Det finns också en annan viktig sak. Riktigt, riktigt bra låtar. Som helst sätter sig direkt. Direkt. Och där var vi rörande överens. Om att det band som vi tror kommer gå väldigt långt. Som vi tycker har en väldigt stor potential. Och måste byta namn. Måste byta namn. Välkommen upp på scenen. Ett stort grattis. Det är ni värda. Före detta. Ignorance of Elephant. Ignore the Elephant. Men det heter de inte länge till. Det är det sämsta bandnamnet jag har hört. Som sagt, det bästa bandet ikväll, men det sämsta bandnamnet. Men det är bara byta. Stort grattis. En extra applåd för Ignore the Elephant. Vi tackar för oss. Ha det gött i Partille. Vad är våran trummis? Världens bästa trummis, Andreas Oxelgren.
återigen tack så jättemycket. Puss och kram, så ses vi. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.